Det är lätt att ta elektriciteten för given. För några hundra år sedan såg vi den som en mystisk kraft. Idag revolutionerar den vårt sätt att leva och arbeta. Utan den så stannar våra liv. ICABs elingenjörer löser dina utmaningar inom alla typer av industri- och fastighetsprojekt. Allt från till exempel sjukhus, sjukvårdsinrättningar, kontor, laboratorier och skolor till hotell, industrianläggningar och bostäder. Vi finns för att du ska framtidssäkra din verksamhet med genomtänkta och väl genomförda elingenjörstjänster inom fastighet och industri. Resultaten blir konkreta mervärden som ökar din lönsamhet. Från ett boende med hög komfort till en effektiv produktion och en säker arbetsmiljö. Vi hjälper dig att göra arbetslivet smartare. Vi är ICAB, passionerade elkonsulter.